David framåt. Man måste försöka måla upp en 3D-karta i sitt huvud och liksom se vad har jag alla gubbar och vad är mina grupper, och det är jättesvårt. Vi har haft en jätteökning här i Halland det senaste, och det har varit sjukt mycket intervjuer och sånt för vi som intervjuar människor. Jag är granatgevärsskytt i en understödsgrupp, så att jag skjuter granatgevär. Jo, men det betyder jättemycket. Jag trivs väldigt bra i skogen och det här sociala, och få vara en gemenskap trivs jag väldigt bra med, så att det är väl det bästa, att få vara med alla här. Jag är minst 8 dygn. Ibland blir det lite mer med lite utbildningar och lite kompletterande utbildning. Så det kan bli kanske 12 dagar om året ungefär. Jag har varit med i 14 år, tror jag. Man har lite koll på det till slut.